annars kanske den kunde ha tagit spetsen, men jag undrar om den kan göra det nu. En andra omstart skulle ju betyda utvisning för honom, men samtidigt måste han ju iväg bra för att få position. Ja, kommer ganska skapligt iväg. 6 New Hammer är snabbare iväg och tar ledningen. Vi har galopper för 5 Piper Lou och för 10 Classic BRO. Ja, 6 New Hammer, Fredrik Sikberg drog till ledningen in i första kurvan. Fick ledningen för ett Rapid Lord och sen går 7 Tyrak utvändigt. Vi har galopp för 2 Euro Singing. Ja, vad ska vi säga om det här då? Tyrak får nu vandra på utsidan. Ja, och han gör inga försök att ta över spetsen. Han gissar väl att, ja, får se. Han börjar avancera lite granna nu. Men New Hammer svarar ju direkt och det är alltså ingen snack om att Sikberg vill behålla spetsen. Och Kyle Omala försöker nu komma ner. Försöka få någon rygg med sin häst så att hästen lugnar ner sig, för Tyrak ligger på alldeles för hårt. Vi ser bakom honom dyker nummer 4 Superby upp, Ulf Eriksson i sulken i kväll. 1300 meter kvar och Joe Hammer leder, kommer från Bollnäs. Genomgående för hela kvällen nu då är att det är väldigt många gästande häst. Ja, vilket gör det spännande och svårbedömt. Det är svårbedömda lopp, svårklassade lopp helt enkelt ikväll. Varvet på 18. Och de är där oförändrat hela vägen med 6 New Hammer från Bollnäs i ledningen. Leder före Eskilstuna Duo och ett Rapid Lord som på utsidan har 7 Tyrak. Sen är invändigt 8 Lord Forest. Sven Eriksson på utsidan. 4 Superby. Bakom Superby nummer 15 Delta. Karl-Henning Wallberg på insidan. 9 Running Show och Frick. Ja, nummer 15 Delta som ligger tredje par utvändigt kom ju med en riktig slutrökare senast, var på Solvalla i riksfemman här. Fick då spö av Fident V, men får se vad den kan idag. Nu är det avancemang från 13 Drimon Charamar med Rejo Liljendal i sulken. Tar sig rast fram som andra häst och favoriten är redan avhängd. Det är Rejo Liljendal som kör för Stig och är inte här ikväll. Han är i Oslo med fotboll och storstadsbus. Ja, nu har de dryga 300 meter kvar. Då kommer också 11 Lomon Babar till angrepp med Åke Eriksson. Men har ju en bit fram. In mot upploppet är det 6 New Hammer. Och det är 13 Drimon Charamar. Och så är det 1 Rapid Lord. Och så är det mitt i banan 11 Lomon Babar. New Hammer har de inte fått tag på än. Han har ledit varenda meter av loppet så här långt. Och kommer att vara först i mål också. Ingen tvekan om det. 6 New Hammer bara drygar ut Fredrik Sikberg i sulken. Och det blir alltså nummer 6 i den första avdelningen. Jag inbillar mig att det var för spets. Såvida inte Oliver Broline favoriten kan ta det. Som har Roger Malmqvist i sulken. Han har vunnit 2 lopp förut i år. Där är de iväg. Galopp för 1 Union Conrad. Och det är 2 stycken som far iväg rejält från start. Det är nummer 5 Angel Storm, Fredrik Larsson, och det är 3 Magic Guy. Ja, Åke Sundberg missade ledningen men är 2 in i första svängen. Galopp för 2 Maitland. Det är intressant, den här Angel Storm som har tagit spetsen har ju faktiskt kvalat in via B-löp här och men är kanske på väg uppåt i form. Ja, B-lopp är alltså lopp som man kör på icke-tävlingsdagar utan totalisator. Angel Storm nummer 5, en 12-oddsare i ledningen. Och fram nu kommer Örjan Kihlström. Han är klädd i rött och vitt i det här loppet och kommer upp som 4, upp som 3 och avancerar fram snett utvändigt ledaren. Där stannar han och väntar nu. Hans taktik är att släppa 7 Oliver Broline för att få en rygg. Ja, Kihlström kör smart här och kommer att få en bra position för att Oliver Broline måste ju faktiskt gå fram. Ja, han är en häst av den typen som måste tåga och gå hela vägen, så Roger Malmqvist kör rätt för sin häst och Kihlström för sin. I ledningen fortfarande 5 Angel Storm som sagt var en oddsare i det här loppet. Han kämpar på i spåren, favoriten, och har haft göra länge med att komma ner utvändigt ledaren. Där är han nu. Skulle vi kunna få en kanske en liten skräll här? Angel Storm står i 12 gånger pengarna och kanske kan hålla precis som New Hammer gjorde i förra loppet. Ja, apropå skäll, tredje par utvändigt sitter Per Lennartsson med 10 Zorro Taxten som jag kastar ett öga på oddsindikatorn. 78 gånger pengar om det skulle gå vägen. Det är 800 meter kvar och fortfarande Angel Storm, Fredrik Larsson i ledningen. 7 Oliver Broline trycker på utsidan.
Och sen har du då 3 Magic Guy och 4 Dance Queen. Och Kihlström sitter ju på en 14-åtsar också. Ja, nu har det blivit en väsentlig temposkärpning. Nu går det undan ordentligt där på bortre lång. Och avancemanget i spåren kommer från 14 Monamimik Hans-Ove Sundberg. Men nu, ja, Fredrik Larsson vänder sig om där och konstaterar att Oliver Broline har svårt på utsidan. 14 Monamimik försöker ut i spåren. Jag tycker det verkar som om Fredrik Larsson har full kontroll på det här när det är 300 meter kvar. Men nu kommer det hästar och det kommer många fort långt ut. Där galopperar också nummer 7 Oliver Broline. Ja, det gör han, och då är han slagen. Det är Angel Storm. Angel Storm, och sen har vi någon långt ut. Det är 13 Pamplets Light L med Claes Svensson som försöker och försöker. Angel Storm eller Pamplets Light L. Ja, det går till Mantorp, Claes Svensson med nummer 13. Då fick vi en 17-oddsare. Ja, Claes Svensson. Tillägg. Motståndare finns. Huvudmotståndaren kan vara nummer 1, Lotus Bulwark och Olle Goop. Där är de iväg. Och snabbast ut 6 Last Flying som kastas till ledningen av Per Lennartsson, och Lotus Bulwark nummer 1 öppnar bättre än vanligt. Ja, och jag gissar att Olle Goop vill komma ut där. Jag tror att han vill köra fram och ta överspetsen här ganska tidigt i loppet. Får se om han gör det. Nummer 7 Top Gazer på tredje plats. Ja, då är Lotus Bulwark ute, och där har du alldeles rätt, Uno, för Lotus Bulwark tar över befälet redan ut ur första kurvan. Så ska bli intressant att se vad Goop sätter upp för tempo. Ja, Lotus Bulwark såg också väldigt fin ut före tävlingen. Ser smidigare ut än tidigare, tycker jag. Började med 19 första 500 meter. Ja, så har de dryga 1000 meter kvar. Lotus Bulwark leder. Goop har hållit sitt 19 tempo. Har 6 Last Flying närmast, och sen är det Suitable Fashion nu som ligger som tredje häst. Larioka har galopperat bort sig, och Suitable Fashion tvangs att avancera fram. Han hade säkert velat vänta och ligga i rygg, men det var lågt tempo när han gick. Ja, också har nummer 7 Top Gazer har legat som bromskloss för tilläggshästarna som nu börjar avancera förbi honom. Ja, vi har avancemang från 9 Tib Nibs som går fort med Jean Sprocket, men han drar i täten Goop med Lotus Bulwark. Han drar rejält. Första 2000 meterna på 17,5. Taktiken var alltså relativt lång inledning och sen en riktigt, riktigt lång spurt. Och det här är ju en franskstammad häst som är svår att komma till tals med. Ja, nu tycker jag att det verkar, vi sa det förra loppet, att ledaren hade det under kontroll. Men jag tycker Goop har det här under kontroll. Ja, vi ska se 250 meter kvar, och Lotus Bulwark når upploppet först. Har 6 Last Flying som är en 37-åtsare, och den viker Per Lennartsson ut nu. Suitable Fashion tar det emot, för han får fightas för en tredje plats. Men Lotus Bulwark har kraften kvar. Goop sitter bara och åker, avgör hur lätt som helst. Det blir 1 Lotus Bulwark. 150 kvar någonstans. Olle Goop i det här loppet också. Han kör nummer 7 Touch and Go. Goop i det här loppet klädd i grönt. Han har sonen Björn Goop bakom 9 part-time lover. Nu accelererar bilen, ska strax släppa iväg dem, och där går starten. Carnival Joe kan ju inte försvara sig där inne, men det hade vi inte väntat oss heller. 3 Manuel Sigel galopperar, och till ledningen Åke Lindblom. Han ska köra bingolotto hästen sen. Nu har han 4 King Arriba, en 6-oddsare. Ja, får se hur han gör nu partande med Carnival Joe. Han har chansen, han har inte riktigt chansen att gå ut. Han blir kanske liggande där tredje invändigt då. Har en farlig position med favoriten nu. Här avancerar 8 The Card, och Jan Kihlström går fram. Och favoriten är inlåst när de kommer ut på långsidan. King Arriba håller ett ganska högt tempo, tycker jag. Och får nu närmast paret 5 VVKN och 8 The Card. Det blev 14,5 första 5. Ja, om nu inte Carnival Joe kommer loss, då tror jag att det här kan bli väldigt öppet. Det kan ju hända att spetsen, att King Arriba håller ända fram. Ja, det är Olle Goop som är parkerad med 7 Touch and Go på utsidan om favoriten. Goop är säkert medveten om att han har loppets favorit invändigt, och han har inget intresse av att släppa loss den nu. Det är inga förändringar alls, utan King Arriba får hållas precis som Åke Lindblom vill. Och vi ska se vad vi får. Vi får 17 första varvet. King Arriba som vunnit ett lopp tidigare i år på 17 försök.
Den är alltid med och slåss där framme. Har rader av andra och tredje pris. Leder nu 950 meter kvar. Med Otta Ducard som är en tuffing på utsidan. VW Cayenne nummer 5 på innerspår. Och där är fortfarande ett Carnival Jung. Har sju touchen god på utsidan och har inga möjligheter att komma loss. Nu händer något från kön. Tio Big Smith ut till angrepp. Torbjörn Jansson kör för Kari Läderkorp. Och försöker ett angrepp. Passerar direkt två Happy Sweetly. Jag ser att Partanen letar lucka med Carnival Joe här, men får han inte den, ja, då får vi en skräll här. Det är på väg att bli så. 450 meter kvar. King Arriba fortfarande i ledningen. Har Ducard på utsidan i tredje spår. 10 Big Smith. Invändigt VW Cayenne. Och Carnival Joe sitter där han sitter. Så når de början av upploppet. Det är fortfarande fyra King Arriba. Det är Ducard. Och så är det Big Smith långt ut också. 11 Beauty Speak och Dan Ottosson som kommer fort långt ut i banan. King Arriba. Men det är 11 Beauty Speak som är en 23-åtsare. Hinner han dit? Ja, det gör han. Då small det i den fjärde avdelningen. Dan Ottosson med 11 Beauty Speak. Favoriten blev inlåst och satt kvar där och blev sist i mål, tror jag. Och då var det bäddat för skräll. Och den kom från Kalmar. Från de bakre regionerna spurtade sensationellt 11 Beauty Speak fram till seger för Dan Ottosson. Ja, då får Falun, hon står i vinnarcirkeln och det är klart det är spännande. Hon kammar hem 245 000 om Ernest vinner. En av motståndarna, 5 Seb Orion, han var den allra första bingolottohästen faktiskt. Ja, men han vann inte loppet, utan han vann två eller tre, jag kommer inte ihåg. Bilen släpper iväg fältet. 10 Keaton the Pride har galopperat. Nu är det galopp för 3 Cavallino och Björn Goop. Och till ledningen Ernest. Direkt pang till ledningen. Bingolotto-hästen för Åke Lindblom och har på utsidan Seb Orion och bakom sig Pekka Korpi med Kroner the Pits. Den är väldigt startsnabb, Ernest, och det var ju intressant. Han tog spetsen från ett spår så pass långt ut på vingen. Jag trodde möjligen att Kroner de Pitz, som nu ligger i vinnarhålet, skulle klara av att hålla spets. Ja, Ernest är överhuvudtaget en bra häst. De dagar han fungerar så är han ofta en vinnare. Han har vunnit 17 gånger på 46. 13 och 4 första 500 är dock ett snabbt utgångstempo. Ja, men han har en härlig vinnarskalle, den här hästen, så att det är väl goda utsikter att han klarar av det. Och Ernest leder drygt 1300 meter kvar, får bestämma takten. Har ett Kroner de Pitz som jag inte tror är att leka med. Pekka Korpis franska häst på utsidan. 5 Seb Orion som har Jimmy Ehlers i sulken. Och ja, det är ju inga avancemang alls. De ligger där de ligger precis, och ingen gör någonting just nu, utan Ernest får bestämma. Och han kanske klarar av det. Det vore ju fantastiskt för Inge Backlund om hon verkligen tog hem den här stora potten som finns. 900 meter kvar, sen får vi veta. Sist utvändigt ligger Ninja Hanover för Torbjörn Jansson, hästen som kan ge 1,4 miljoner. Hon har gott om krafter kvar, tycker jag det ser ut som. Men har ju en 4 längder fram till ledande Ernest. 700 meter kvar. Ernest fortfarande främst. Seb Orion på utsidan och bakom Kroner de Pitz. Som ska, i så fall ger V5-man närmare 240 000. Men det ser ut som om Ernest har krafter kvar. Det ser ut som han fortfarande ligger bra på bettet. Ja, och vi vet ju att Ernest är hästen som inte ger sig. Absolut. Nej. Inte. 350 meter kvar. Ernest fortfarande har en längsledning före Seb Orion. Kroner de Pitz instängd. Så kommer det attacker från 4 Fiscal Value. Och långt ut kommer också Buster Klipp med Leif Vita. 14 kan.